bắt luôn. Var hon jättemånga? Vad sa du? Det där? Ja, men var hon jättemånga? Var hon mer än oss? Ja, det vet jag. Var hon många med dem? De gick emot strömmen. Jag sa nej, ni måste gå med ströms. Oj, stola. Titta. Kolla, Mario. Nu fick vi en rackare. Yes! Mamma fixar. Titta nu. Det är för att hon gör som jag sa. Hon går med strömmen. Vad sa hon fått en stor? Men så fick ju en sån igår. Ja, faktiskt. Är det också en? Har hon fått en sån igen? Är det samma, Micke? Ha? Är det allihopa samma? Norsk. Är det norsk den som står också? Ja. Det är sådana man vill ha egentligen. Titta nu när mamma gör rätt. Hon får många. Mamma, jo, nej. Låt mamma göra. Man vänder bara på nätet. Man tar upp dem som ligger där och lägger i. Jag fick jättemånga. Ge den till mig nu, ska jag ta ett gäng. Jag känner.
hoppa.